I Örebro som kommer att börja serva i den här matchen. Det är Josefin Tegenfalk. Den bollen precis ner mot baslinjen. Där sitter blocket för Örebro. Det är Linda Andersson som stänger. Ja, den bollen letar sig ner på Sollentunas sida till slut. Men den reflexräddningen av Sollentuna-försvaret är ju nästan så att de har förtjänat poängen bara just därför. Men när de väl kommer till så har det funkat bra nästan varje gång. Bra tryck i det anfallet ifrån Ivoni Montano som avgör andra set. Madeleine Gren trycker till den bollen diagonalt. Väl prickat av Montano som ser den där luckan ner mot diagonala hörnet. Upptäckning för långt bak från Sollentuna när Adamopoulou anfaller. Förutsatt nu att Örebro inte tar poäng i sin egen serv så är det här Sollentunas näst sista chans att plocka poäng i sin serv. Målen via blocket från Elsa Arestad. Där sitter poängen som avgör den här matchen och det är klart att det är Montano som får avgöra. 25:e poängen för Örebro i set nummer 3 ger 3-0 efter 25-14, 25-14 och 25-19.